No, sen jag slutade skolan så har jag nu inte skrivit så mycket som jag borde. Men det här nu håller jag på med ett skärgårdsdrama. Det är sådana här beställningsjobb. Det ska nog vara färdigt 14 september tror jag det var. Ja. Det här. Jag är lite så old fashion av mig så jag skriver mest på den här. Ja. Jag fick nog inte riktigt några jobb. Men jag har en gammal skolkamrat som han sa att han skulle fixa mig in på en produktion. Det utspelar sig i skärgården, på köka faktiskt. Men att annars jag försöker nu hålla mig ajour. Jag skriver upp idéer och så här. Delar in dagen i scener, så kan jag säga att jag lever 24 frames i sekunden. Vi ska ju till köket idag. Den första inspelningen. Vänta bara på att producenten ska ringa. Köka? Oh, okej. Okay. Ja. Vi ses imorgon. Ja, it's a wrap. Jo, jag blev färdig hösten 2002.
Och marknaden har ändrats på det viset att nu för tiden så måste man kunna en massa saker också. Som nu till exempel så gör jag en kombojobb som jag kallar det. Och jag måste intervjua och filma samtidigt. Mest är det betydande personer. Jag tycker det är lite spännande nog. Jo, hej hej. Leo Koske. Ja. Alltså du håller på med en DVD-projekt. Kan du berätta lite mer om det? Ja, alltså mitt namn är Leo Koskinen och jag är projektledare för ett nytt DVD-projekt. Hej, vänta! Ja, alltså skulle du kunna ta det på nytt en gång till? Att berätta lite nu igen om det här. Ja, alltså det här projektet är utvecklingsskedet och vi kommer enligt produkten som kommer att innehålla ungefär 500 stillbilder. No, nej! Ja, cirka 3 timmar videomaterial. Ja. Som består av de här intervjuerna. Intervjuerna över. Ja, den där. Förlåt nu det där. Nåja, men alltså vet du, jag fick ändå riktigt den här ordentlig, men kan du berätta på nytt om det här projektet du håller på med? Ja, som jag sa, är det här ett mycket omfattande projekt då, som vi kommer att ha 500 stillbilder och cirka 3 timmar videomaterial. Som består av intervjuer och...